Tjena, välkommen nu vidare med min YouTube-kanal. Idag ska jag göra en nyttig challenge. Jag ska äta sex sådana här skivor gurka. Ja. Jag ska äta på tid. Jag har tiden här uppe. Om strax 50 sekunder ska vi börja. Så jag inväntar tiden. 10. 5. 3. 2. Det går åka. Gut, Emil. Bei der Schulter ist noch. Klar, en av fyrt till det. Det var lite svårt. Men svårare än vad man tror. Men ja, idag sitter jag på en annan vinkel. Det syns kanske. Det är så snett med någonting. Hoppas ni gillar videon. Glöm inte att like, kommentera, prenumerera, subscribe på kanalen. Så hörs vi i nästa video. Tjingeling!